Vilken bjässe! Alltså jag älskar den. Pjong. Nu är bilen hemma och imorgon bär det av ner till Europa. Jag tänkte att ni ska få följa med in och kika lite grann vad Ludde håller på med. Hallå där hjärtat! Hallå där! Jag får bara ta ett jättekliv här för att det är... Lite högre bil nu. Det är väldigt mycket högre bil. Men det blir väl bra? Det blir hur bra som helst. Nu har den här fina kaffehyllan kommit på plats. Jag gillar den skarpt. Jag med, och vi tänkte att vi skulle tipsa lite grann. För det är ju så att vi har investerat i en jäkla massa nya prylar nu när vi har en ny bil. Det ska gudarna veta. Så att vi tänker att vi visar alla nya prylar. Det kanske är så att ni tycker om någonting. Och gör ni inte det så, ja, då har ni i alla fall sett hur vi har det. Ja, som sagt, vi har ju väldigt begränsat med bänkyta, så att för att Anneli inte ska bli folkilsk så var vi tvungna att ha en lösning för kaffemaskinen. Och då kom vi i kontakt med Rune som har kaffehylle.no, även kaffehylla.se är webbadresserna. Och de här fina hyllorna i aluminium, de gör han, de är pulverlackerade, kommer med en sån här skitsnygg rem. Japp. Och vi letade ju rätt länge efter just en sån hylla. För vi såg någon i en Adria var det väl? Stämmer. Ja, och sen har vi letat efter något liknande. Så vi blev så glada när vi hittade den här. Den hade säkert kunnat funka och anpassa i en sån här bil också. Men i alla fall, de här hyllorna, för de finns i svart och i vitt. Både vänster- och högerhängda. Och vi blev jättenöjda. Vi har ju inte riktigt gjort... Vi har tagit nya hål i denna här i baksidan för att kunna anpassa dem till våra aluminiumskenor som vi har här i väggen. Så att vi har skruvat hyllan i skenan och den sitter som berget. Den är superstabil. Men det är så att vi har ingen annanstans att sätta det och jag vill helst inte skruva i väggen för att göra så lite åverkan som möjligt. Skenorna går att byta ut. Ja, det gör de. Väggen, det är lite svårare. Men vi i alla fall, som sagt, supernöjda. Vi har anpassat sladd och allting nu. Vi hade Prenad som kom och bytade sladd till oss för den var för kort. För vi hade ju anpassat den här maskinen till vår gamla husbil då, Biggan. Och det hade ju bara en liten stump som vi hade till vägguttaget. Nu behövde vi lite längre. Så kom Prenad hem till oss, byta sladd. För de sitter fast inne på kretskortet på den här maskinen. Det är inte bara en nätsladd som man pluggar in under till. Man får dissekera hela kaffemaskinen och anpassa sladden. Och det har vi gjort. Så den går liksom från vägguttaget här uppe ner bakom. Så det blir en perfekt längd för vår installation. Mm. Och ja, den går precis att öppna där och vi kan öppna kranen där och ja. Det är en hel del att tänka på som man inte bara sätter dit. Så är det, men det blir skitsnyggt och jag älskar att det är kaffemaskinen är svart, hyllan är svart, blandaren är svart. Jag gillar det här. Det är... Den är jättesnygg. Jag är så nöjd. Det ser ut som att den hör hemma här. Och den finns för Dolce Gusto tror jag också. Det stämmer. Dolce Gusto och Nespressos Essenza-maskin. Är det han gör till? Ja. Precis. Japp. Så att är ni intresserade av en sån här hyllan av Rune så lägger vi deras webbadress och även rabattkoden som Rune har skickat till oss. Ja, för vi träffade ju han i Borås. Stämmer. Så då fick vi en rabattkod till er. Ja, jättegulligt. Så att gå in där och köp. Rabattkoden gäller nu augusti 2025 ut. Så att happy days. Ja, precis. Ja, och vad vi har gjort mer är ju att sängarna ser inte riktigt samma ut i den här. De är kortare. Och den här är även lite smalare. Och så har den en sån här fasering eller vad man ska kalla det för. Så våra madrasser, de passade ju inte riktigt, de här bäddmadrasserna. Så för att bara göra det enkelt för mig så klippte jag faktiskt den
Förlåt. Så ska man inte göra egentligen. Men det gjorde jag. Och sydde om lite grann. Och även de här satt ju i biggan. Och där passade de ju jättebra. Nu var de ju för stora. Det blev inte bäst. Men jag bara sydde om lite grann. Så att det blir åtminstone lite en annan färg. Så det blir inte lika bra som det var i Det blir biggan. lite pösigt blev det. Men det... Ja, de är ju mindre och jag försökte sy om lite grann. Men jag tror att man måste sy från grunden om det ska bli riktigt bra. Ja, fast nu är det mest vi ska kitta henne för att vi ska iväg på en liten Europatur. Ja, ser vi om vi stör oss på det eller hur vi gör sen. Sen har vi satt in en tv i sängen. Så... Lalala. Sådär. Tada! Och det är ju stor skillnad på Biggan och Berta vad gäller förvaring. Så nu får vi börja tänka till. Vad är det verkligen man behöver och vad man vill ha? Förut var det bara att vi trycker in det. Behöver vi? Vi trycker in det. Men, det får plats det också. Nu får vi tänka till lite grann. Så här har vi skåpen. Nu visar jag faktiskt Luddes skåp. För att mitt skåp är totalt, jag har gjort så här och tryckt in så att det nästan trillar ut. För jag har så jäkla mycket mer pryttlar än vad han har. Så hans skåp är mycket snyggare. Så därför visar vi det. Schysst pose. Och här uppe då. Här kan man ha lite kepsar och lite annat bjäfs. Hattar och vad det nu har i de här lådorna. Det har jag ingen aning om. Det är lite badkläder. Okej. Sen har vi även fällt in ett uttag här. Det gjorde vår tekniker på Svea. För att Anneli har en liten maskin. Japp. Så då får den plats där uppe väldigt smidigt att koppla in. Ja, och på tal om smidigt. Det ser väldigt smidigt ut så som du ligger nu, eller? Ja, som en liten ninja. Men bortsett från det, vi gick ju igenom pressbilen rätt så skapligt. Vi hade inte så mycket tid på oss när vi var nere i Itsuni. Så vi kan ju visa bland annat att här under är ju dubbla USB-C-uttag. Alla uttagen i bilen är USB-C. Både fördel och nackdel. Man kan ju såklart köpa en USB-C-adapter till den vanliga USB-A eller vad det nu är. För många sladdar ju fortfarande den gamla modellen. Men annars, touchlampor. Mitt i ansiktet. Läslampa kan man väl säga Ja, precis. Ljushuvudlampan. Jag tycker det är lite nice med touch. Och de känns bra. De funkar bra än så länge. Jag vet att vissa sådana lampor kan ju vara lite krabbiga ibland. Annars här inne är inte så jättemycket annat att visa. Men en schysst miljö. Jag älskar färgerna. Ja, men det gör jag också. Så gött att få en tv i sovrummet igen. Här har vi, som sagt, jag har en massa kläder. Japp. Och här har vi då en garderob. Jäkla fiffigt med den här bilen är att den tänds och släcks när man öppnar luckan. Uppskattar jättemycket. Här inne under alla de här kläderna ligger där ett 480 ampere-timmars Scanbat-batteri. Här inne är samma sak. Det tänds upp när man öppnar luckan. Här sitter också en massa gottigheter. En MPPT-regulator till solpanelerna. En 3000 watts inverter med prioritetsrelä från Victron också. Trevliga grejer. Som sagt, vi har inte kopplat in strömsladden till landström på denna bilen än. Hej! Vi har hållit på och grejat här i över ett dygn. Och jag tror att vad har vi? 90% och då har vi ändå kört värme, kört AC. Vi har tänt hela dagen, kompressorkylen är igång. Testat fram och tillbaka alla funktioner och sett så att allting funkar och kört kaffemaskin och så vidare. Så att det funkar. Det är en helt ny värld som öppnas för oss. Det är ju någonting vi har velat ha väldigt länge men inte riktigt haft varken möjligheterna ekonomiskt att investera i och inte känt kanske riktigt. Det har inte passat riktigt till byggen heller. Det har inte heller. passat liksom. Av många olika anledningar. Men nu är vi där och nu har vi en massa ström. Totalt tror jag vi ligger på 740 ampere-timmar. Och det kan kännas lite överdrivet kanske. Och ja, det är det.
Ursprungliga tanken var att bara ha det här 480 ampere timmars batteriet och ta ut det som sitter original från Detlefs. De 2 batterierna från Detlefs är på 263, så det är det bilen kommer med. Men då blev det så. De installerar 480. Vi behöll de 263, så då blev det någonting 740 bla bla bla. Typ. Ja. Ja, och sen än så länge har vi inte inrett skåpen för vi har shoppat lite andra saker som kommer imorgon och det tar vi och visar då. Precis. Och här är det bara tomrum än så länge. Yep. Men det kommer att bli en trevlig överraskning imorgon. Någonting vi har sett fram emot väldigt länge också. Vi har haft lådan i ett tag med alla de här grejerna. Ja, vi har en låda och nu har vi beställt en låda till. Men det kommer ni strax få se. Japp. Här inne då har vi kompressorkylskåpet på 131 liter har jag för mig att det är. Det står på etiketten i alla fall, eller om det var 135. Detta är något märke som jag inte riktigt känner till. Det stod i instruktionsboken och det var inte Dometic eller någon sån här vanlig kyltillverkare. Men än så länge funkar jättebra. Än så länge, en dag. Uttag här. Knappar till sovrummet här för belysning. Här nere finns det en liten sådan lucka. Där har vi satt in stekjärn och lite kastrull och hackebrädan. Ja, som sagt, samma sak där. Vi har ju inte lika mycket utrymme nu så att... Nej, det ska gudarna veta. Nu kommer det vara 2 vinglas, 2 dricksglas, 2 tallrikar, 4 skålar sa vi för att vi kanske vill ha lite chips och sånt också. Ja, precis. Ja, vi ljuger verkligen inte. Ni kan se här. Det är... Här är 2 gafflar, 2 skedar, 2 knivar. 2 varje. Är det? Till och med 2 saxar. Ja, vi kör på det och sen så blir det 2 stycken lådor som blir skafferi. Yes, här är Fullt. lite gott och blandat och det är fullt, ja. Och här är då en lilla sophinken och sen har vi lite rengöringsmedel och wettextrasor och tork och så vidare. Helkroppsspegel. Som jag gillar. Ja, men det är ju en schysst grej. Alltså, jag tycker i en sån här liten bil så skapar det skapar en rymd eller en vision av en rymd i alla fall. Och sen har vi ju satt in en AC. Ja, en Dometic. En riktig herrejösses. Och jag laddar ner appen för den här idag för den här är appstyrd. Tjoho! Alla appar man ska ladda ner. Men jäkligt cool. Man kan styra den via app och sätta igång belysning via app. Både insida och utsida. Det var skithäftig belysning på AC-aggregatet uppe på taket. Får vi kika på sen. Jag fick gå bort på trädäcket för att se det. För det var liksom... Ja, det kan vi visa när vi väl är på platsen. När det är mörkt. Precis. Och badrummet är det precis som pressbilen. Det är ju en Thetford-toalett. Den här bilen kommer ju att få en Clasana-toalett nu till hösten. Badrum där man viker över väggen och så vidare. För duschen. Och då är det bara viker under handfatet där och sen så gör man så. Och sen har man ett duschutrymme här. Yep. Med hjälp av blandaren då som man även använder till handfatet när man ska tvätta händerna när man har varit på toabesök. Det är smart. Då får jag återgå lite till kaffemaskinen. Den är inkopplad här. Har jag 2 stycken 230-uttag och även ljusknapp för köket. Väldigt snygga i svart. Både uttagen och knapparna. Och nu är det ju dags att dra plasten på denna här också kanske. Ja, då kan du få göra det där. Ja. Se om jag har touchen lite... Ja. Nu är det. Ingen sån här. Som det var när vi var i Isny. Det låter lite. Ja. Så att en 32-tums smart-tv från Karatech. Nu blir det avplastning. Men kolla så att allting funkar och så. Sen har vi inte hunnit med än. TVn funkar men den är inte, jag har inte gjort alla inställningarna. Det brukar man ju sällan göra innan man det kan tar bort plasten. Det kan du roa dig med sen när vi kör ner till Europa. Så kan du sitta och läsa alla de instruktionsböckerna. Vilken bjässe! Alltså jag älskar den. Här uppe har vi ju idag 5G-modemet som kommer standard på Detlefs Globus. Här har vi satt i ett datakort nu från vår leverantör 3. Så att det ska vi också sätta oss in i så att vi får det här att funka.
För att, ja, som sagt, vi vet inte riktigt än helt enkelt. Vi har bara haft bilen i några timmar. Så att det kommer att ge sig. Vi får lägga en liten recension på det sen. Jag har också ett skåp och vi har lagt in lite sådana här anti-halkmattor för att saker och ting inte ska rattla omkring och gnissla och ha sig. Så att, det känns riktigt gött. Vi har till och med fått in Lite pynt. Ja, lite blomma från byggan som har följt med och lite lampa som sitter fast med magneter och även den här Our Third Home med våra glasunderlägg. Men det här lilla bordet, det visste vi faktiskt inte. Att det går att sänka till en lägre nivå. Och då sätter man stolen så, sänker bordet till den här lägre nivån. Och sen har du då en dyna du lägger över på det. Ja. Så Blir det en liten extra sänk, inte för någon lång människa, men för en liten människa. för en liten människa faktiskt. Så funkar det. För vi trodde bara det var 2 sängar. 2 Precis. sängplatser. För det var ingenting som stod att det skulle kunna gå att göra dinetten till en säng. Nej, Så det var ju lite... det är väldigt fiffigt. Absolut. Den här har vi faktiskt inte kikat på. Nej. Lite extra bordskiva. Ja, det är bra när man sitter där du sitter nu. Så kommer man ju åt lite bättre. Nära till bärsen. Här är det precis som i sovdelen. Även de är touch. De här små fina lamporna. Väldigt skarpa by the way, men bra att ha. Jag vet inte om man kommer använda dem så mycket. Jag gillar den här dolda belysningen lite mer. Även här är det dubbla USB-C-uttag precis som bak i sovdelen som jag berättade om för en stund sedan. Sitter de där. Och även 2 knappar till att tända och släcka förarmiljön. En sak man inte är så jättevan vid, speciellt vi liksom som har haft en taksäng i biggan. Men här är ju ett jättebra utrymme här uppe till att förvara massa bös och grejer. Liksom får vi plats med en hel sån här back till exempel med alla våra teknikprylar, kameror och grejer. Så att det är ju jäkla smidigt. Här uppe har vi drönare och kameraställ och diverse. Alltså det är schysst. Och här är det även ett takfönster där man kan både ha myggnät och mörklägga. Precis som här då. Japp. Här uppe har vi först och främst vår Detlefs Connect. Deras, tror första smarta skärm. Innan har det varit den här klassiska Detlefs analoga, ser ut som analoga visare men med LED-punkter för hur mycket gravvatten och färskvatten och ström och så vidare du har. Och här ser vi då till exempel, idag har jag fyllt färskvattnet. Färskvatten är 100% och gravvatten är en sån här liten pil då neråt, att det är mindre än 10%. Bodelsbatterierna på 79 och spänningen i startbatteriet är 12,4. Här har jag även varit inne och anslutit mig till den här så jag kan köra den här via appen. Via Detlefs Connect-appen. Och det var ju jäkla fiffigt faktiskt. Här styr du även varmvattenberedare och temperatur och sånt i bilen via för Truman då. Där finns även en panel bak i sovdelen precis bredvid den tvn som vi precis visade. Där är den här klassiska Truma-panelen där du kan höja och sänka och så vidare. Men du kan även göra det här. En sak som vi har gjort, det är ju att fått installerat Serbo GX. Jag tror denna panelen har ett visst namn, det kan vi skriva till här nere, men det är en Serbo GX i alla fall till Victrona. Så att vi kan se hela förloppet, vad det är som händer och så vidare. Hur mycket sol vi har på panelerna och invertern, hur mycket den föser ut och hur den jobbar. Massa digitala häftiga saker. Och den är ju extra, den fanns inte med från start. Denna här är extra, precis som invertern och det här extra batteriet är det vi har köpt. Dyra leksaker men häftigt. Det är lite snyggt att kunna få dem på samma positioner tycker jag. Jag tror att de är lika stora, båda panelerna. På denna bilen så finns den är ju Skandinavien-anpassad så det är en uppvärmd och isolerad gråvattentank. Så vintertid så kan det säkert vara lite käckt att köra den. Ska vi säga också lite plast.
Jajamän. Det är verkligen en sån här ny grej när det är plast. Och även denna. Ja. Där hade jag inte ens sett. Plast på allt. Och i köket så har vi den här robusta Extra skivan, ja, precis. Och det är väl lite schysst att den är i samma nivå som övrig bänkyta, tycker jag. Den känns jäkligt stabil. Den är... Och den behövs ju, för det är ju som sagt för ingen bänkyta överhuvudtaget i den här. Så att den behövs ju verkligen. Det är väldigt lite yta i köket, men vi har ju också downsizat i bil. Så att, och den fälls enkelt in med bara att dra i handtaget här under. Så. Där har vi markisbelysningen. Och här har vi belysningen ovanför bodelsdörren. Det här kommer bli precis hur bra som helst. Och 2 brännare har vi. Yes. Precis tillräckligt. Behöver inte vara mer än så. Nej, det har vi pratat om att vi behöver bara ha 2 brännare, tycker vi. Jag är nästan klarat oss med en. Nej, 2 får vi allt ha. Och här, nu har vi ju en helt ny facelift ifrån Volkswagen på själva bildelen. Där är en stor 12-tums skärm och även en digital mätare. Du kan få upp GPS och alltihopa i själva mätarhuset framför ratten. Så, nu ser man den här digitala panelen. Jag tycker den är jäkla fiffig alltså. Det är massa funktioner och du ser statistik och förbrukning och så vidare. Du kan även fösa över om du har GPSen här på den stora skärmen. Så att du har den som en bakgrundsmiljö i själva mätarhuset. Det är väldigt häftigt. Den här lilla häftiga joysticken till automatlådan. Framåt för drive och bakåt för backen. Ja, en väldigt trevlig miljö, tycker jag. Och skärmen är klockren. Den tar till vår nackdel upp en hel del plats. Och vi är inte riktigt vana att ha en sån här liten vindruta. Vi hade ju kändes som en minibus vindruta på byggan. Den var väldigt, väldigt stor. Yep. Man var bortskämd med massa instrumentpaneler och så vidare. Så här är det lite mer kompakt, så vi har en utmaning med att sätta vår Garmin GPS. Vi vet inte riktigt var vi ska få plats med den. Jag tror att vi kommer behöva downsiza GPS. Vi får köpa en mindre helt enkelt. Men bortsett från allt det här häftiga tekniken så finns det elektronisk handbroms. Det tycker jag är en stor fördel. Jag är normalt sett en stor motståndare till elektronisk handbroms. Men i detta fallet att slippa spaken på golvet bredvid sätet. Det tycker jag är en jättefördel. För det skapar mer utrymme att navigera liksom till och från bildelen till bodelen. Så klockren grej verkligen. Keyless funktion där du bara har nyckeln i handen eller i fickan eller i mugghållaren och sen trycker du bara på knappen så startar bilen. Det är adaptiv farthållare som känner av framförvarande i trafiken, sänker din hastighet och så vidare. Ringsensor, automatlådan som jag precis snackade om. Vi har satt in lite mobilhållare med trådlös laddning till både herr och fru Eliasen. Så har vi våra telefoner nära till hands. En sak jag upptäckte igår när vi körde hem från Tenhult är att om du lägger din telefon även här så laddas den. För det är en sån här trådlös laddhistoria inne i det här lilla utrymmet. Aha, det visste inte jag. Nej. Spännande. Det berättar jag inte för dig igår. Nej, du håller hemlisar för mig. Precis. Men vansinnigt mycket mugghållare och här är diffspärrar och det är luftfjädring och massa häftiga grejer. En sak som vi inte visste när vi testade pressbilen. För den hade ju bara den här panelen. Vi hade ingen laddning här där i pressbilen. Ingen SIG-laddning, ingen USB-C. Till min stora lycka får jag säga. Vilken lättnad. För att här är bara ett USB-C-uttag här uppe. Och det gör inte mig lycklig i alla fall. Jag behöver fler laddmöjligheter än så. Vi har klart mycket prylar att ladda också. Men här är det i alla fall dubbla USB-C och en SIG-laddare till vanliga USB
till exempel, eller GPS eller vad man nu har. Så att det känns jättebra. Men innan vi skjuter korken så ska ni få se garaget. Och nu för en gångs skull så har jag ingenting i händerna. Men det här, enhandsfattningen, är ju gudomlig. Det gillar vi. Det älskar vi. Ja. Som vi har längtat. Och så har vi naturligtvis satt dit ett filter så att innan vi ens börjar fylla så att vi håller tankar det. Självklart. Men då har vi limmat upp en aluminiumpanel. Nu har vi faktiskt fått kontakt med en plåtslagare som har klippt upp såna här till oss. Så att den är direkt från pressarna. Så den är upplimmad och filtret är skruvat i plåten. Ismaskinen är ju minst sedan gammalt. Så den har vi med oss. Men något som är nytt är vi har en ny grill. Ja, en Royal Camping Grill. Den kommer ni se mycket av nu när vi är ute på semester. Den ska gå varm. Och där har vi ju köpt små gastuber. I och med att vi har dieseluppvärmning så behöver vi inte ha så mycket gas. Nej. Och då tar vi små gastuber till den här. Exakt, så då har vi inget externt gasoluttag på den här och en förlängningsslang då till exempel. Så att då har vi en egen liten regulator med 2 mindre tuber som Anneli precis sa. Men här har vi då fått in det mesta. Jag har faktiskt satt in en brandsläckare här idag. Det är alltid bra att ha. En på insidan och en på utsidan tycker Alltid jag. bra. Ja, men det är det. Hängsla och livrem. Men vi har fått in vår soffa och vi har även gått loss och köpt 2 stycken nya Isabella-stolar. För de hade sett sina bättre dagar, de vi hade. Ja, de började bli lite småsjaskiga, men de har också 5 år på nacken av friskt campande och mycket gott. Ja, vi vill inte ta med de gamla i den nya bilen. Nej, precis. Men jag tycker det är så jäkla schysst att de har klätt inredningen här, eller golvet och en bit upp på sidorna med de här durkaluminiumen. Men det är känsligt när det bara är en plastmatta. Man asar in och ut möbler till exempel. Här är det ju klockrent, får jag säga. Och bordet, det är med sedan tidigare. För det är så himla bra tycker vi. Det är till och med från Luddes pappa som han hade i sin husbil för jättemånga år sedan. Ja, jättemånga år sedan. Nu är allting relativt. Men han köpte sin första Detlefs Esprit 2004. Och då kom det bordet till världen. Och sen har vi, soffan är också samma sak. Den har ju fått hänga med. Den är ju suverän. Ja, Anneli, sin lilla köpmani har ju 2 sådana här, vad kallar man det? Ja, men sådana här fotstöd till Isabella-stolarna. Det ville jag ha redan första gången, men då tyckte jag att nej, det är onödigt. Men jag har tänkt på det hela tiden, att gud vad skönt det hade varit. Ja. Så nu har vi det. Nu ska du få glassa. Ja. Ja, och verktygsväskan är packade som vanligt. Man vet aldrig vad man stöter på eller vem det är som behöver hjälp. Ja, platta öl är ju sen gammalt. Och sen har vi lite schyssta förvaringsutrymmen här inne. Där vi har lite diverse slangar och stroppar och gas och det ena med det tredje. Men här har vi fått in en liten... Det är ingen utvändig dusch, det är en invändig dusch. Men man duschar på utsidan. Ja, det är en utedusch som man kopplar där. Ja. Vi vill inte göra någon åverkan i hennes vackra utsida. Så att det fick bli ett duschuttag på insidan istället. På insidan. Ja. Det går ju att bara öppet där när man duschar. Ja. Det funkar. Det är väldigt smidigt. Du kan ju reglera kallt, varmt vatten från reglaget. Och sen så är det bara en liten sån här bajonettfattning med en slang. Och ett munstycke med en avtryckare. Det kommer ni sagt att få se nu under semestern när man spolar av sig. Sanden kanske? Ja, typ. Precis. Ja, det här känns bra. Det känns jättebra. Vet ni vad? Imorgon, då ska vi göra Europa osäkert. Nej, en sak som är säker. Hemfärden från Tenhult igår, den var ju efterlängtad. Något så in i bänken. Vi har väntat över 10 månader på att få den här ratten i vårt grepp. Ja. Vilken fröjd det var att köra den här bilen. Den var jätteskön att köra. Hela körupplevelsen var väldigt behaglig i denna. Det känns som du kör en vanlig transportbil. Det är väldigt mjukt. Väldigt skönt. Vi har även gjort ett litet ingrepp på, som Anneli säger, upp i Västra Götaland, på däckerna. Vi har bytt ut original Loader-däcken mot BF Goodrich däck All Terrain. Varför? Jag vet inte. Det är ett bättre terrängdäck.
ett tystare däck än vad Loader-däcken är. Vår upplevelse från pressbilen nere i Isny. Jag tyckte det var en hel del vägljud ifrån den bilen och den hade Loader-däcken på sig. Jag kan säga vägljudet, det fanns inte när vi körde hem igår med de här däcken. De är väldigt tysta, väldigt mjuka, väldigt komfortabla. Ett schysstare däck tycker jag. Men det är min åsikt. Plus att de här gör sig nog bättre i terräng. Sen är det ju frågan om vi kommer ut och harva i skiten. Det får vi se. Det är upp till bevis. Det får vi kolla på. Men vi har lite radikala planer till nästa års semester. Den kommer ni få höra mer om sen. Nu tycker jag det är dags för lite bubbel. Ja! Bubbel! Ni får ursäkta min klädsel. Det här är ett speciellt tillfälle och så ser jag ut som en slöfs med keps. Men du har ju jobbat stenhårt hela dagen. Då får det bli så. Då har man inte kostymbyxor direkt. Nej. Det luktar inte hallon heller kan jag säga. Det är inte lukt-tv så det gör inget. Nej, jag tror det. Den här Proseccon köpte vi i Italien på en av våra sista kvällar. Och det var det mest minnesvärda faktiskt från den resan tycker jag. Det var det bäst enkla men det mest minnesvärda. Det var Dauphine utanför Padua var det. Det var det. Ja. Det är ett ställe vi måste åka tillbaka till. Oh ja. Och därför, detta är sista flaskan. Så såklart ska vi ha detta till invigning av vår nya Globus. Ja men då tycker jag att vi gör en skål för oss och vår nya fina Berta. Ja. Skål! Skål på er. Ja, det här känns vansinnigt bra. Jag är så glad över vårt beslut och jag är så glad att hon äntligen är hemma. Samma här. Men om ni bara stannar kvar en liten stund så ska vi bara ta och få lite sömn. För det har varit en bristvara på sistone. Så ska vi kitta Berta klart. Och sen bär det söderut. Ja, nu var vi utsövda, duschade och rena. Redo för avfärd. Nästan. Vi hade en liten grej vi ska ta och fylla in våra skåp. Det ska Anneli snart få visa. Här har vi en tumlåda. Jag tror att hon är i full gång här inne. Hej älskling! Hej hjärtat! Äntligen! Vad har vi där för något spännande då? Vi har lite glas och tallrikar och sånt från Silvi. Det är någonting som har stått på min önskelista länge. Men vi sa det att nej, vi tog inte det i förra husbilen. Men nu känns det som att det är en bra grej att ha. Nu går vi all in med nya pryttlar och grejer. Vi har redan motionerat kreditkortet rejält här nu så att nu är det lika bra att fortsätta. Jajamän, och vi har ju tänkt så här att vi ska ha bara 2 av i princip allting. Och Ludde som ni vet hatar ju när någonting skramlar överhuvudtaget. Så det här fäster man ju så man även kan fästa upp i taket. Alltså in i skåpet in då? I skåpet, ja. Man kan även fästa under skåpet om man tycker att det är snyggt med glas och sånt som hänger. Det gör man precis som man vill. Och det är en sån där metallstripp som har sån här 3M-klister på sig. Så dubbelhäftande. Ja, och 3M är ju svinbra. Så gör man bara så att man rengör ytan och så smäcker man på den så ska man vänta 60 minuter. Vi får se om vi orkar att göra det. Men så några sådana. Och sen har man även såna här som heter nano metallunderlägg. Som ser ut så här. Ja just det, de har jag sett på reklam på. Ja. De fäster man på vilken yta som helst. Ja precis, den går på nästan alla ytor. Och så är det klistrigt så här, under här. Ja. Och så är det flergång så man tar bort den så kan man fästa det på någon annan. Och när den inte är kletig längre så bara man kan tvätta det lite grann i vatten. Ja, det låter fantastiskt. Så att de här, men de kan man inte ha på taket för då trillar det ner. Utan då måste man ha såna här. Det är mer för bordsyta och precis, så vidare. Precis. Och jag vet att de har ju såna här brickor och sånt som det får vi stå på någon önskelista någon gång. Men såna här i alla fall. Och det finns även såna här metallstripp hittade vi när vi skulle handla nu sist. Det finns i alla möjliga olika längder och sen finns det även cirkelmetallplattor. Och för att vara helt genomskinliga, vi har köpt en del av detta.
Men när vi pratade med Silvi och sa vad vi tyckte så har vi även fått lite mer grejer som vi ska testa. Och vi kommer även slänga med en liten rabattkod till er. Och vi skulle ha köpt det ändå, men vi hade kanske inte köpt riktigt alla de här. Men som sagt, de tyckte också att det var lite käckt om vi kunde visa lite fler grejer. Men då tycker jag vi börjar torka ytorna där vi ska applicera de här metallstrippen. Och se hur vi vill ha det. Ja! Och tallrikarna vi har valt, det är plasttallrikar med magnet på undersidan. Vilka magneter! Och de fäster i varandra som ni såg. De älskar varandra lika mycket som du och jag. Ja, precis. Ja, men de var ju supersnygga ju. Ja, de var jätteläckra. Smack! Och så i det. Vet du vad jag tycker? Då ska man köra varannan. Ja, jag tänkte faktiskt tanken. Så! Så. Läckert. Det passar ju perfekt här inne. Ja, och då små trevliga shotglas. Och vad jag förstår så i varje förpackning så följer det med sådana metall nanopads. Det gör det. Massa grejer. Ja. Det är ju rena rama julafton detta. Åh, vad jag längtat. Jag ville ta såna här som jag sa tidigare. Så himla länge. Ja, de är superfina och en riktigt skön känsla i dem. Ja, det är lite tyngre. Det känns bra. Så här har vi vinglasen. Det är så att en sak, ni vet säkert detta, men det är inga billiga grejer detta här, men det känns som att det är en jäkla bra kvalitet. Det är en liten investering känns det som ändå. Whiskyglas, och då, alla de här glasen har en ingjuten magnet i botten. Vin och whisky och sen även då typ vattenglas eller vad man ska kalla det. Grogglas. Groggaglas. Eller juiceglas till frukost. Det här går ju rätt bra för mig. Och de här, alltså kan jag tänka mig om man har barn och så. För de har olika färger i botten så att alla kan ha var sitt eget. Och så är det en liten sån här som man kan stoppa i ett sugrör. Funkar även för vuxna, för det är lätt att tappa bort vilket glas man har om man har varit till ett större sällskap. Ja, precis. Ja, det är bra, alltså det bara sugs fast. De fäster ordentligt. Riktigt, riktigt bra. Nu har de 4 shotglasen på en 16 centimeters. Och så... det här är ju... Bra sug i grejerna. Ja, det bara slår mig nu. Det är ju suveränt. Då kan man ju ha en sån nanopad, metallpad på bordet utomhus. Ja, och så om det börjar blåsa och glaset är tomt så blåser det inte omkull. Ja, hur många gånger har man inte varit med om det att vinglaset har tippat på campingbordet för att det har kommit en liten vind? Nej, men då tycker jag då drar vi remsorna. Du, det kommer att bli så bra. Det kommer ju inte skramla någonting. Nej. Det kommer ju vara så lycklig. Och för att vara helt ärlig med er så är skrammel, det är det första. Jag har redan jobbat i denna bilen de här senaste 2 dagarna med att eliminera gnissel och gnek och sånt här. Och nu var jag faktiskt på posten och hämtat paket och skickat paketen, sista filtrerna nu innan vi drar på semester. Och den var tystare nu än när vi körde ner den från Tenhult. Bra, då har du testat det. Så att jag är... Du är nöjd? Sen kommer det vara lite fortlöpande justeringar och sånt. För allting är ju nytt och husbilar låter. Men jag vill inte att det ska låta något. Nej, precis. Det är liksom målsättningen att det ska vara tyst. Är du nöjd med placeringen av de här eller? Eller ska vi ändra om? Nej, jag är nöjd med placeringen. Det är faktiskt lite tyngd i dem. Ja, men det känns som det är riktigt bra kvalitet på grejerna. Ja, det gör det. Om man vill använda våran kod så skriver vi med den här. Och då är det 15%. Och när ni tittar på Instagram och så står det ju 15% ändå. Men då är det om man köper för... Hur mycket var man var tvungen att köpa för om man skulle... Jag är lite osäker på de har lite rabattstegar på Silvi. Men vår kod gäller från första kronan. Så då kan man köpa bara ett pack för att se om det här är någonting bara för er. Känn efter, så får man 15% ändå. Känn efter och se om det är någonting för er precis. Lite så, prova på. Rabatt. Blir det rakt? Denna skulle vi sätta upp och ner i taket där. Ja. Då ska den ha lite härdtid. Det ska den få. Så någonting. Nej, men då känner jag mig jättenöjd. Sicken underbar känsla. De här är ju i plast. Där finns ju alternativ om... Ja, det som jag pratade om, kristall. Det är jättefina glas. Nu har vi det färdiga resultatet här. Nej, det blir riktigt, riktigt bra. De här kaffekopparna har vi gjort själva. Det är ju Nespressos egna som jag har limmat på en magnet. De här är jag väldigt fästa vid så att de kunde vi inte vara utan faktiskt.
Men då måste ha fått en liten plats med en liten magnet. Sicken känsla. Ja, men då börjar vi bli klara. Ja, det är dödpirrigt det här. Men no guts, no glory. Nu drar vi. Vi vet inte var vi ska. Men det kommer att lösa sig. Vi ska i alla fall åka ner till Danmark och så får vi se vad vi tar oss därifrån. Över bron ska vi. Eller broarna kanske. Ja. För att vi In i Tyskland ska vi också. har inte bokat en båt och jag tror inte vi kommer åka Rödby Puttgarden. Nej. Ja, vi får se. Söderut ska vi. Let's go.